Kan du köra tillsammans eller? Ja, det är det som är tanken. Ska du också vara med då? Ja, om du vill. Jag vet inte. Varför funkar inte livestreamen då? Det kommer ju upp nu för mig att livestreama i alla fall. Kan du skicka ut en reklam eller för jag fick inte upp den, så kan du skicka ut en självreklam så andra kan titta på den ifall de vill. Ja, vänta då. Och så är du asschysst så kan jag hålla på och starta här så länge. Ska du köpa Simulation 2 eller Simulation 1? Är... Jag är inne på ettan. Det är 800 personer till som kan joina och sen är Simulation 1 till. Ja. Så... YouTube. Jag tycker att man köper en ny lastbil då. Mercedes Scania. Jag tänkte bara köpa en Scania. Jag har inte köpt en Scania. Men... fy fan. Och den här gången ska jag köpa en liten kraftigare motor. Jag tror att jag ska köra i... Alltså, ska vi köra i Sverige? Oh. Nej, det ska vi inte. Varför inte? Okej. Jag tror att jag ska bara köra egen. Jag kan snacka med er. Jag kommer köra eget eller så. Men alltså... Mm. Jag ska köra i Stockholm. Jäklar, jag tjänar 1 miljon bara för att jag skulle byta garage. Så jag tjänar 1 miljon. Det är bra chaufförer. Antingen om inte någon av er vill köra trucks MP så kommer jag gå in i Singapore och göra en helt ny lastbil och köra lite tandem så. Gör det du? Jag ska köra trucks MP. Ska vi köra lite trucks MP? Annars kan jag ladda ner lite mods så att vi kan, så jag kan köra då med poppis och sånt. Vi har inte köpt en poppis någon gång. Men det är på vad du vill. Jag tänkte köra Trucker Center om du ska köra Trucker Center. Om du ska köra Trucker Center så kör inte jag Trucker Center. Ja, men vi kör lite Trucker Center då. Ja, kan vi göra. Ska bara hitta ett bra skin jag tycker om. Varför den? Där var den. Nej, jag vill ha... Är du i Lille eller vart är du? Va? Eller har du kommit in här? Jag är inne. Vart är du någonstans? Lille tror jag att jag var. Jag vet inte riktigt än. Jag håller på att fixa min lastbil just nu. Han orkar hålla på med allt det här. Jag har fått bara inledaren. Jag vill ha tråndlyxor och sen vill jag ha den. Så här kan vi gå här. Så nu är jag klar. Jag orkar inte göra det. Jag vill köra min nya lastbil. Men var ska vi börja? Jag börjar i Lille då. För jag har bara Nej, här är mitt garage Lille fullt, så jag får ju börja en Mannheim. Nej, orka. Jo, jag får börja en Mannheim. Alltså jag känner inte för att köra truck till exempel, jag känner för att köra typ. Men jag kör truck till exempel. Jag kan bara köra runt och bara glida lite liksom. Jag bara. Kan jag. Jag kan åka runt och glida och kolla läget liksom. Jävla många då i Lilla också. Åh, 34 där i Lilla bara.
Oj. Vad fan gör han? What are you doing, bro? Vad gör du ens? Det är lille. Men vart är lille? Är du i lille? Ja. Dra till mekanikern och så kommer jag. Ja, jag är redan här. Ja, jag ska bara köra runt, vänta. Nu är jag här. Du borde se mig nu. Ja, där kommer du. Är du den där gröna spelen där? Ja, jag är den här Sverige-spelen. Ja, kär Valgrens transport. Vart fan försvann Elias Afén då? Ja, ah, jag bytte. Elias Afén. Elias Afén. Kolla så drar vi sen. Hon går på fyra ben. Ja, vart ska vi då? Jag har dratt till garaget, tänker jag dra tillbaka. Ja, visst. Men jag hittar tillbaka ett mitt garage. Typ C liksom. Nu lovar jag, det kommer komma en lastbil och ramma mig rakt ner liksom. Hur ser jag hur mycket man kan se om man stänger av de här vindtorkerutorna? Oj, vad bra det går att se. Jaha. Så, släpp. Köpa påhäng. Ja. Men hallå, vad ska vi köra då? Jag tänker inte köpa containersläp. Timmersläp däremot kan jag köpa. Vad ska vi köra? Timmer? Jag kör ju... Ska vi köra ett timmer då? Stålflak. Ja, det kan vi timmer. Göra. Du kör timmer? Ja, jag ska bara konfigurera ett släp här. Jag tänker köra dubbeltimmer. Jättelångt släp tänker jag köra. Så du vet, jag kommer köra aslångt släp nu. Jättelångt och jättetungt. Ja. Och sen kommer jag ha liksom så här fyra axlar. Ta telefon. Hinna få hit och så. Nu jävlar ska jag exklusiv. Alltså man måste sätta på lysen för annars kommer fan lova det. Folk kommer bara boom annars. Att de kommer skylla på att, man inte ser, att de inte ser den. Jag lovar det alltså. Nu är det såhär, boom. Och sen så skyller folk på att de inte ser oss. Varningsljus. Hallå, jag kommer ha varningsljus längst här bak på min... Och sen kommer jag ha long vehicle varningsskydd längst bak. Du har det också, för då liksom varnar den liksom att du fattar. Ja. Oh. Jag kommer ha det på båda mina släp. Long vehicle. De har en barnlys liksom så att de liksom fattar att de ska bort med sig. Inte bara allåkbar liksom. Varför kan jag inte bekräfta det här då? HCT kan inte. Vad då menar du med HCT? Ja men vad fan? Jag har ju tagit bort den här HTC så för skit på Diana. Axlant annan. Ja, hur ska jag kunna ta bort HCT då? Jaha, jag får väl ha B-dubbel då. Jag får inte köra HCT så jag får väl köra B-dubbel då. Så fyra. B-dubbels axlar från kakor. Vi ska ha så. Varningslysen. Standardlysen. XTC. Lång last. Tack och hej. Åh, mitt släpp är redo. Nu köpte jag då. Bekräfta. 103 000 kostar.
trevligt. Lille, men mitt garage är lille fullt. Orka. Önskar du att kunna köpa till museet misli med jubileum. Så nu ska jag uppgöra mitt garage lille så jag kan göra garage till lille. Eller kan göra till lille. Kan göra. Hej, hallå, jag tror att det ska snöa innan. Jag undrar hur många som kollar på min stream. En tittare samtidigt, ja, tack så mycket. Hallå, jag lyssnade på Riks-FM och det sa att det skulle snöa. Åh, oh, gött. I alla fall i Stockholm. Ja, det har redan snöat här, så att... Vart bor du då? Eller... Halland. Halland? Ja. Och där nere. Snör det i spelet eller snör det i rel? I rel har snöat. Men inte det typ vid Göteborg eller ute? Det är väl typ precis utanför, bredvid Norge eller? Är det dum nu? Det är vid Göteborg typ. Ja. Jävlar. Och typ hela Sverige säkert får snö. Men jag ska... Har inte jag teleportera mitt släp upp till Lille? Här får väl... Jag är i Uppsala just nu alltså. Res Mannheim för jag vill resa till... Hallå, vad tycker du om Renault Tia? Jag vet inte. Ja, men jag vet inte ens hur fan sätter man en spår radio. Spelet alltså. Vad sa du? Har du skaffat dig själv ett timmersläp eller? Ja, men nu sätter man på radio. Ska jag kolla här. Åh, det här blir tajt. Garage hanterar nu drar vi till Lille här, alltså res. Släpa olagligt i det landet. Vad fan, släpa olagligt i... vart, just det, också över tyska gränsen, ja. Mitt släpa olagligt i... Vad fan, om Lille ligger... Vart ligger Lille? Oslo, Göteborg. Lille? Var fan ligger Lille? Där uppe ligger Lille. Hallå, du får teleportera ner till Mannheim ifall du ska köpa samma timmersläp som mig. För timmersläpet var tydligen olagligt uppe i till Lille. Ja, men jag kör inte så, jag kör inte det långa. Nej, men det gör jag. Jag tycker om att köra långa. Men kommer du ner till Mannheim för mitt släp är olagligt uppe i Lille? Hur långt är du åka dit då? Du teleporterar dig och köper ett garage när jag bara teleporterar dig. Ja, men jag kan ju inte göra det för jag inte har något garage där. Du köper ju ett. Vad sa du? Mannhelm? Skitsamma, jag får väl förkorta mitt jävla släp. Vi lägger av det här. Det är bara klippar i hälften. Exakt, men jag kan ju inte göra det. Det är ju liksom omöjligt. Ja. Så nu åker vi upp till Lille. Så slipper du fan betala. Så här, tänk om Jurassic Simulator var så här jätterealistiskt, skulle man kunna ta av sitt släp. Om man har jättelångt. Borde man kunna dela på det? Det hade fan inte avstrealistiskt. Ja, men det kan man ju i verkligheten. Då kan man bara, om man har två släp kan man ta av ett. Ja, liksom. Jag reser till Lille nu, by the way. Så att jag är Lille nu. Nej, jag ska. Men fan. Den här livestreamen kommer fan antagligen bli borttagen. Ja, vi kommer bli borttagen i kvällen då. Jag vet inte. Nej. Allt den innehåller på armen. Nej, jag skojar. Alla glöm bort om du reportar med YouTube. Glöm bort det. Jag tror att du måste ha lite mer subscribers för att den ska ta bort den alltså.
Nej, det behöver jag inte. Det räcker med att ha 10 subs och jag visar på den här videos. Ja, men no shit, har du gjort det eller? Hur vet du det? Va? Va? Hur vet du det? Oj, bra fråga. Oj då. Alltså, ska vi köra? Det är inte så att jag har gjort det direkt. Ja, men hur vet du det då? Ja, för jag kan ha gjort det. Men att jag köper den här kapellen, köra timmar. Det här släpet kapell som det heter. Vad sa du nu? Släpet i, som heter kapell, som är timmersläp, kan du köra timmar? Men om det är timmersläp, då kan du såklart köra timmer. Ja. Det har man ju på namnet. Nej, jag tror den kan inte köra timmer för att timmersläp. Alltså. Men vart tar du till att köra då? Om det ska jag kolla sen. Ifrån Lidl alltså. Nej, hallå, det är ju... Nej, det gör ingen skillnad. Fan. Ja. Kan inte ändra den här fancy skylten kan inte jag. Se till när ni ska leta lass. Ja, du också här i lilla nugget. Nej, jag är i Uppsala. Men kom till Lille och kör med oss himmel då. Men vart ska ni köra? Vi ska köra timmer. Jag vet inte vart vi ska köra. Ja, jag kör själv i Åsa. Bra. Ja, jag är bara sugen på att köra i Sverige alltså. Ja, men ja, vi kan ju också. Vi kan väl köra i Sverige också? Ska vi dra upp till Sverige då? Ja. Dra till Uppsala. Ja, jag, okay. Jag köper ett garage. Eller vi drar till Stockholm, där. Stockholm. Ja, jag köper ett garage i Stockholm. Ja. Linköping, Örebro. Alltså, jag har så många olika garage alltså. Jag har inte jävla garage i Stockholm. Jag har 9 stycken. Jag har mer garage än chaufförer. Jag har inga chaufförer. Jo, jag har en. Jag har en körare som har kört in 1 miljon till mig. Jag hade inte ens hämtat min last och ändå fick jag betala 100 000 för att bli av med. Så nu är vi i Stockholm och ser nu. Det var älskar. Vi möts vid garaget. Ja, jag är vid garaget men jag måste hitta mitt jävla släp. Ja, ser du. Så. Som det är bra. Jag kan inte ha musik så jag måste sjunga istället. Då blir den här borttagen av copyright strike liksom. Och hur fan backar du Nugget? Du bara backar ditåt med släppen så liksom där. Hallå, kör vi timmar? Ah, vänta, ja. Valgens transport, är det du eller? Men kom, vi kör bara... Ej, jag har sett dig förut, helt ärligt. Ut, och vi inte ens fattat på Discord då. Jag känner igen ditt namn. Men okej, gå in på arbetsmarknad och sen lastgods nu. Ja, var ska vi åka då? Lastmarknad menar jag. Från Stockholm till vart? Nej, jag tycker Uppsala. Det är inte så långt. Jag har... Nej, jag måste trycka på Stockholm. Fan, säg vart ni har. Jag har Stockholm, Berlin, Stockholm, Kalmar, Stockholm, Uppsala, Stockholm, Uppsala. Vi drar till Uppsala. Vänta, mitt kan bara lyfta. Nej, jag måste byta släp. Det här kan bara lyfta. Jag rör och jag vill fan lyfta timmen. Fuck, detta släpet ser jag bara. Ja, men det är inte bara för att du inte har något timmer härifrån. Men jag vill ändå inte ha släpet. Jag vill ha ett annat släp. Jag vill ha mitt dubbelsläp kanske. Nej, för det är kanske också olagligt. Jag får fan... Men jag vill bara en sekund. Jag köper ett jävla vanligt timmersläp nu. Så. Skynda dig. Men jag sa ej med 1 minut alltså. 4 axlar ska jag ha. Vi kör rör. Sen ska vi gå ända bak hit. Vi trycker på skylten här. Long vehicle. Sen sätter vi på en varningslampa. Sen vill jag ha den. Sen bekräfta. Kör. Är det bara jag som har gjort min röd eller? Mm. Men jag ska jag ta lastet till Uppsala? Ska vi köra Uppsala då? Ja. Då gör vi det. Ja, jag kör stålflak.
kolla. Ska vi köra från Uppsala till något ställe eller ska vi köra till Uppsala? Stockholm till Uppsala. Vänta då, låt mig kolla här på arbetsmarknaden. Jag kanske fick något annat nu. Ja, nu har jag fått timmar. Och den... Fan nej, jag måste trycka på Sverige. Och då fick jag Stockholm, Berlin, Stockholm, Kalmar, Stockholm, Uppsala. Ska vi köra Uppsala då? Ja, Uppsala. Ja, jag har inte till Uppsala, men... Ja. Har du till Kalmar då? Ja, till Kalmar. Har du till Kalmar, Nugget? Nej, men ja, jag kan kolla. För då kan jag köra till Kalmar, men det var 5 timmar sedan då, det är inte så mycket. Ja. Nej, jag var till Västerås och Trelleborg och Uppsala. Ja, men om vi åker till Uppsala, jag kan ju bara åka med till Uppsala så kan jag se om jag har något last där. Okej, så då kanske jag är lite trött. Ja, då åker jag hämta mitt laps, då åker jag hämta mitt laps en gång. Higginska. Kan jag fucka in? Vad gör du? Ta det lugnt. Kan jag fucka in först eller? Så gullig. Ja, men kom igen. Lite bättre kan man köra ändå. Åh, kanske. Vad är det här? Jag måste trycka här som jag får. Vänta, gå in på godsmarknaden och kolla då. Om ni har Uppsala. Nej, för godsmarknaden då använder vi inte vår egen snap. Tjena. Tja. Är du med på att åka från Stockholm till Uppsala? Du är andra. Ja, 100%. Jag är på väg. Ja, kom till Stockholm då sen. Du kör timmer by the way, så du får hitta ett jobb som är till. Nej, men jag kör inte timmer ju. Nej, men jag kör inte någonting alls. Du kör timmersläp kör vi liksom, så att ändå. Ja. Men du som inte känner något alls, gå in på godsmarknaden och kolla om du kan köra till Uppsala med eget avsläp då. Alltså, grabbar, vad är eran... Fan, va? Vad är eran dyraste lastbil? Min kostar kanske... 400 000, alltså. Jag vet inte vilken min kostar, men jag har den dyraste Scanian, sen har jag den dyraste motorn, den dyraste växellådan och sen har jag massa sånt och customizat den. Okej, min dyraste är 5 miljoner. Varför kan inte jag backa då? Helt ärligt, jag är sugen på att backa då. Grabbar, kör ni? Vad kör ni med? Ja, vad vi kör med för flak eller? Nej, alltså vad kör ni med? Alltså, använder ni mus och tangentbord? Ratt och växelspak. Ratt kör jag och jag har ingen ut. Så jag har hittat... nu har jag tagit mitt last, jag är bara redo att köra. Ja, så kör du Volgren. Nej, men Megas skulle du köra. Megas skulle du vara med. Hittar du släpp Volgren? Volgren. Vad sa du Mega? Så, nu sänker jag. Kolla på godsmarknaden, förlitar någon till Uppsala, Wahlgrens transport. Det där... Men jag hittar inget. Kör du pengar eller vad fan kör du? Du kör fan med pengar. Du kör pellets. Fat Doggy, du kör pellets. Det där är inte timmersläpp, den där kommer du inte kunna köra med timmer med. Vi väntar på dig, Mega. Chilla. Kör ni på promods? Nej, vi har inte promods. Jag har inte skaffat igen. Jag vill ha promods. Jag har alla länkar till promods. Jag har ju köpt det, så jag har alla länkar. Jag har länkar till själva promods, Medelöstern och truckarna och sen... Ja, men Fat Doggy, kan du vänta? Ja, vänta lite. Ja, vänta. Det är lugnt. Kör locks ut då. Logga in ska jag göra för trappor, känns jag. Okej, vilken, vad heter det? Simulation 1. Vilken kör ni på? Simulation 1. Så mina jävla... Står mitt i vägen, är ju bra. Vilken kör ni på? Simulation 1? Ja. Chilla. Ska jag ta min dyraste lastbil? Gör. Om du vill, det är du som bestämmer vad du har för lastbil. Hur många hästkrafter har ni? 730. Jag har 650, jag har inte levelat upp tillräckligt. Jag kör ju seriöst, ja. Jag är level, fan är jag? Level 20, nej. 207 379. Ah,
Jag kör också seriöst. Kör du seriöst? Ja, på det här kontot, du sa ju det igår, så kör jag seriöst på det här kontot. Har du tagit lån? Nej. Jag. Men hur tjänar du så mycket pengar då? Jag sitter och grindat sönder. Jag har ju jobb som är 100 000, 65 000. Kör alla ni med växelspak och rattpedaler? Nej, jag kör bara rattpedaler. Jag kör inte växelspak. Usch. Vad kör du med? Jag kan köra växlar ifall jag vill. Vad är det för rattpedaler ni har? E29. Samma, det är PlayStation, eller hur? Typ, ja. Det är fett och gjort, ska du? Nugget, vart ska du? Jag ska bara ställa mig här borta. Är det den där med PlayStation-märket ni har? Ja. Jag och Hamza, eller vad fan det heter. Alltså, jag ska skaffa ett mod till växelspaken. Jag ska skaffa en Logitech Vänta, jag kan fixa växlar, vänta. Så att liksom, man behöver trycka mer för att det liksom ska gå in i växeln. För att det känns för löst, eller hur? Ja. Ja, jag ska skaffa en sån. Det kostar 300, men värt det. Nu tror jag att jag har växer faktiskt. Ja, jag har bara. Vart är ni? Vart i stockan är ni? Ja, vad ska man säga? Då vad ska man säga? Så är du nära typ garaget? Är du nära... Så, vad fan är du nära? Men vi åker till mekanikern. Mekanikern? Ja, eller service stället. Arsla, väg. Kom igen, starta. Ska ni ställa er här inne? Ja, jag gör som dig. Så, kör, men kör då, vad fan gör du? Jävla vad dålig, jävla lastbil. Jag ska försöka fixa en riktig växel till mig, så vänta lite va? Så kom spelkontrollen. Blinker på. Och rödljus, kör. Klick, klock, klick, klock, klick, klock. Min växel funkar inte, vänta. Jag vill ha... Ska vi dra lätt med då? Vart, vem är du? Nej, Sverige lastbilen som kör ut nu. Fan, men vad heter du på Steam? Valgräns transport. Ja, okej, ja, jag såg det. Tjena. Vad fan så klockar jag? Tjena. Hallå, om ni väntar på mig, jag bara försöker ställa in så jag har växel också så att jag inte kör. Valgrens jävel. Valgrens värld, vänta. Fan, jag behöver lite musik. Vad ska jag lyssna på för musik? Jag lyssnar på Riks-FM. Ska jag? Riks-FM. Vadå? Riks-FM, man kan göra det i spelet, det är bara att trycka på radio. Va? Åh, det var ju radio i spelet. Ja, inte när jag brukade köra, det var jävligt länge sedan. Alltså, jag spelade detta spelet när det var så här helt nytt, alltså sen 14 körde det var. Ja. Hur gamla är ni? Är det 0? Jag är 07. Nej. 06. 07. Ja, jag är äldst här. Vad roligt för dig. Alltså... respektera den här äldre, vad kan man säga? Tja, grabbar. Ska vi dra, eller? Ja, den här jävla vixen funkar inte. Då drar vi då. Funkar inte vixen 5? Nej, min jävla vixen funkar inte. Jag har ju bara... Hallå, jag har så här vixen som sitter på ratten här och växlar. Jag kommer köra 110, vad som ni vet. Grabbar, det funkar ju inte. Ja, är det så? Truckers FM. Riks-FM finns ju inte. Vänta, grabbar. Vänta, vi väntar. Nej, jag lyssnar på Riks-FM i spelet just nu. Man måste bara scrolla ner och hitta det. Ja, okej. AMR. Men vi väntar då. Ska vi vänta? Ja. Okay. Vi måste köpa backen och vänta. Nej, du kan inte. Vi ställer oss här uppe bara. Mix-FM eller Riks-FM? Riks-FM. Ja, jag vill också hitta Riks-FM, kan vi... Ja, jag med.
Country Road, jag vet inte, Country Road, oh, nej fan, jag trodde det var Country Road. Var finns radion än som jag går in i var gå? Du går in på menyn så står det bara radio. Jag tror, och det... radio, och sen går du längst upp till höger, radioflöde. Det finns BBC. FM plus hittar jag. Lite efter FM i slutet. Riks-FM där. Pop. Riks-FM. Men jag hör inget. Yes. Men det måste, det finns volymgrejs där nere. Så. Nej men det var bara att det höll bara connecta. Jättedålig musik just nu. Ja, det är det, men alltså liksom, man måste vara riktigt truck driver, you know what I mean. Jag ska hitta godsmarknad snabbt. Ska vi börja åka eller? Nej, men vänta på honom. Uppsala ska vi till. Uppsala. Vänta lite då. Riks-FM. Nu ska vi... Jag hittar inte ens Riks-FM. Men man får bläddra lite alltså. Ja, du får bläddra lite. Gå in när du kommer till SD. Där är Riks-FM. SD? Är det SD eller? Man får den igen. Örebro. Ja, nej jag har ingen. Till Uppsala. Då får du åka ja, men, utan släpp. Åk på mig då. Det är avtal, det kanske finns. Riks FM, vart fan finns Riks FM för psykbryt? Jag hittar bara så här typ bajs. Vart det ligger. Nej, jag blev förbi allting, jag hittar inte den där jävla Riks FM. Nej, men du får kolla, det ligger bara vid kategorin pop. På kategorin pop. Ska jag berätta vart det ligger? Vadå för kategori? Det finns väl inte en kategori eller? Ja, jag berättar nu vart det ligger. Det ligger där du inte har kollat. Så där vet du. Vart ligger det då? Nu drar vi grabbar. Grabbar, nu drar vi va? Mm. Ja, drar då. Är det ni bakom mig? Nej, vi är uppe på motorvägen. Nej. Så har ni lämnat mig. Vänta på mig. Ja, jag rullar i 11 km i timmen här. Varså, jag lägger i... Vad fan, trean så. Ni är vid E4, okej. Chilla. Är det ni tre på mappen? Jag ser fyra pluppar, men jag tror det är ni som är längst fram. Det är någon som åker förbi er just nu, eller hur? Ja. Nu kommer du. Men kör tomten! Men tomten, vad gör du? Jag kör! Jag kan inte köra snabbare, för jag... Man kan axa ju inte 100 km i timmen i en backa upp liksom. Jag har full gas, vet du. Ja men helvete, vi skulle gå sakta. Fett och doggy, häng dig själv, det fett doggy. Ja, var är du? Ja, jag såg inte. Jag tänkte att det var killen som körde förbi mig nyss. Sorry. Ja, det är bra alltså. Du ska preja, jag prejar dig tomte. Nej, ska du dö? Jag prejar dig. Nej, jag fick det också! Grabbar, varför fick jag skada ett av allt det där? Ja, ska vi racea ner till Uppsala? Grabbar, jag kan vara så jävla jobbig just nu. Ska jag? Nej. Jag ska. Alltså, du kan ju få band som Putte och de andra fick ju. Panda också Putte. Ett band, och sen fick Villa också band liksom, så... Okej, Putta. Du, tomte, du kör ju för fan som Putte. Körde inte Ville igår? Nej, Ville fick ban idag. Fick Ville. Jaha. Nyss, han rammade på motvägen och fem stycken fick ban. Nyss, alltså för en timme sen fick de fem stycken ban. Så åker du in i mig så dör du och snart smäller det. Jag vet, jag bara... Alltså, jag är rädd för du är inte inne i din egen linje. Du håller, kolla på mig. Du håller liksom på så här, fattar du? Jag vet, men det är inte så jävla lätt. Min ratt är lite så här knas ibland. Ja, jag fick en ratt för typ... Alltså, vad är du dum i huvudet? Man ska aldrig ligga bakom mig. Alltså, jag vill preja dig så hårt. Du kan inte gå in i min linje. Men jag ligger ju så bra jag kan. Det är inte så jävla lätt att se. Jag kommer ringa konstapel Aina nu. Jag har fel på båten. 1-2 Aina! Jag ligger i min fil så det är inget du säger. Jag ligger ut på gräset gör jag. Fan långt ut bort ni är, vi är i Uppsala nu. Ja, jag är i Uppsala nu så. Jag måste svänga, flytta på dig. Men är du ful? Det ska du inte alls. Ska du dö? Här ligger Uppsala ju. Så du är ju... Ah! Oh, nej! Snacka voice crack.
Fan jag vet. Berga till servicestation. Och jag får Berga till Uppsala! Oh! Jag var redan i Uppsala ändå så det var bara onödigt att betala 700 spänn. Men grabbar, kommer ni eller? Jag väntar ju på er. Varför slängde ni ditåt? Är ni dumma eller? Hallå, kommer ni? Ska vi till Uppsala? Ja, ja men, det Uppsala är ju framåt. Nej. Ja, nej. Jo, har du aldrig kört moppe i Stockholm? Jag glömde. Efter. Bliven. Lux. Ja, men vad ska vi köra för sen? Vad ska vi köra nu då? Efter vi har klart det här jobbet nu. Kolla, jag kan köra putta alltså. Jag kan köra över hela rondellen. Ska jag köra putta i ditt ansikte? Men jag kör igen som putte så det är inget fel liksom. Bara. Gör det du. Tjena. Hur mycket tjänar jag på det här? Jag tjänar. Jag bytte filer hela tiden. Vem är Plack Malam? Hallå, kommer ni eller? Men vart är ni? Uppsala. Vi möts vid verkstaden igen sen då. Vem är han? Det är någon bredvid mig. Vem är det? Det är någon jag är framför. Ingen av oss eller vad? Som var på blocket just nu. Vi möts vid verkstaden. Jag är typ i verkstaden, vad fan är ni? Jag kommer fan, jag sitter fast inne på IKEA. Snabbt ska du gå. Jag blockerar hela vägen för att jag är kung. Skrudda. Jag har inte min farspärra på, men det går ändå bara 95. Din bil orkar nog inte köra snabbare än 95. Det är ganska tung glass du kör. Fan, du vet ju de där stålrören. Jag körde bara väg där, fan, I don't know it. Men de måste ha vägt mer än 20. Ja, men du kör ju inget glass. Ja, just det. Men ditt släp kanske är lite påhäng liksom. Lastmarknad. Grabbar, men jag kommer döda er. Okej. Okay. Och det här är ju ett hot. Okej. Okay. Varför är du så sur? Alltså? Jag ska anmäla dig för olaga hot alltså. Exakt, ja, det anmäler du nu. Jag tror någon av er har kollat för mycket på Jockeborg. Nej! Jag lyssnar på min lärare. Jag kollar inte ens fan. Era Jockeboy-fans. Amen. Nej, jag är inte Jockeboy-fan. Vi har lite mer jobb nu från Uppsala. Det fanns lite mer jobb här från Uppsala. Kan jag säga? Där kommer ju en... Uppsala, Linköping, kan vi köra? Vad fan är det? Valgren, har du Linköping också? Hej då! Jag har till Linköping. Vart drog Nugget? Grabbar, är det ni vid, vad heter det, mekanikern? Ja, ska vi dra till Linköping? Ska du det? Ja, det ska vi. Nej, vi drar till... Vilken ger dig mest jobb? Vilken ger dig mest pengar? Linköping! Jag har Uppsala S-Z-I-S-C-I... Men vi drar till Linköping! Men chilla, grabbar, jag ska reparera. Ja, då drar vi till Linköping, tack. Okej, jag kommer, chilla. Att jag ska lägga en GPS. Men ja, vi ska vänta lastet. Ja. Och ställ in en GPS till Linköping, by the way. Ja, jag gjorde det. Sådär. Pappa. Grabbar, vart drog ni vägen? Vi tar och hämtar last. Ska du det? Ska du det? Ja, jag hade tänkt det. Ja, men vad fan. Men kan han flytta på sig? Det där ni. Valgren och grejer. Var ska vi mötas upp sen då? Ja, det vet jag inte. Alltså, är det bara jag som lyssnar på Rix FM just nu? Nej, jag gör. Det är någon jävla tjej som sjunger som är dum huvud. Jo, jag hör det. Jag tycker inte att låten är bra i alla fall. Så, vi möts med mekanikern som drar till Linköping. Nej, Linköping, det finns till och med en last till Linköping. Fan vad nice. Men vi drar till mekanikern som drar till Linköping. Chilla, jag ska ta den här lasten. Chilla. Ja, vi drar sen efter att ha åkt en jävla last. Brum. Kör mot den gröna flaggan. Ja, vänster. Sådär. Så ska jag försöka fixa så att jag kan växla, för jag orkar inte sitta och köra automat hela jävla tiden. Det är asdrygt att köra automat. Det är fett jobbigt med automat.
Jag vet, jag vill köra. För då, man, när man ska axa upp till typ 90, då får man inte bestämma om man vill vara kvar i 90. Då måste man fan växa den upp så här till fan 110. Vad ska jag vara det nu? Jag vet att det är Volgren ute bakom mig. Eller någon. Men jag är i, jag försöker ju fixa detta nu. Jag är på verkstaden liksom. Ja, jag ser det. Tomte. Eller hur? Oh. Tomte 1, 2, 3. Ja, men jag sitter här och väntar på Volgren. Vad är säckventil? En säckskinna. Eller när Volgren skinnar. Snabbt ska du. Är du beredd? Ja, kör då! Chilla! Måste bara starta motorn. Vänta fan! Sådär ja! Fan vad dålig låt som är på! Men hallå, det är så jävla många... Det är så här... Sex växellägen och jag har bara en... Jag har ju bara en knapp. Jag har två knappar för växeln. Jag kör ju inga knappar på min växelspak. Jag kör ju Scania 12-växlar, så jag kör ju med hög och låg och sånt. Kom så kör vi, grabbar. Vad fan är det? Han står ju där inne och håller på med någonting. Kommer du, eller? Ja, men kör då. Men tomten måste ju komma. Tomten, kom. Vad fan gör du? Men det är grönt, kom. Ja, men jag måste fortfarande vänta på tomte. Alternativ, nu fixar du tillbaka till fucking automater. Automat är så jävla tråkigt då. Fucking och grejer, vilka grejer. Grabbar, jag prov imorgon. Okej. Okay. Gör gött. Jag ska egentligen plugga, men jag sitter och spelar djur, tjock. Nu kommer han! Fan vad bra! Jag vill vänta på er. Kommer ni ändå? Ja. Ja, jag ser det, Valgren. Det är grönt. Ja, nu... Nu kör bara. Vi tjänar ändå så 10 000 så du går typ minus 360 liksom sen då. Jag drar en flash fix för ork och åker inte växa. Jag är riktig jävel. Varför går min bara i 60? Jag har ju slubbar här. Sluta lyssna på Jockeyboy. Va? Det är typ Jockeyboy musik. Väntar ni på mig eller? Kan man, vi har ju inte väntat på er. Ska se hur många ton jag kör. Jag ska se hur många ton jag kör. Jag kör 22 ton. Ja, jag kör 4. Ja, jag kör 18. Vem kör mest ton? Jag. Nej, du kör. Ja, hallå, 4 ton, det är fan svingtungt. Ja, jag kör 22. Så fan, den som kör minst här är mega. Valgrens. Transport. Fan, egentligen den som är tyngst borde egentligen köra först och den som har lättast borde egentligen köra sist. Är du dum? Nej, det är ju så, för att du kör ju ifrån oss. Ja, men tror du jag vill sitta där och bara gasa bara i 2 sekunder och sen släppa? Liksom. Fan, så åker du förbi mig, ska du där? Ja. Det är 80, vad fan, du kör snabbare än 80. Fusk. Det är ju fan 110 nå. Det står ju 80. Nej, det står 110 vet du. Jag kommer mega, mega, jag kommer här. Vad fan gör du? Jag reportar det. Jävla vad han flög. Så jävla obi. Schysst. Du är alltså. Kan du komma och putta till mig eller? Ja. Släpp nej, av du får ju trycka tryck tia och sen så släpper du av ditt jävla slapp och så kommer du fucking putta till mig. Vad ska jag trycka på? Tia, för att koppla av ditt jävla slapp och så kommer du putta till mig. Alltså, vågar man verkligen lyssna på dig? Det är den riktiga frågan. Jag har ju tryckt F7. Ja, den riktiga frågan är om... Ja.
Okej, Killa, vad skulle du trycka på? F7? Ja. F7, nej. F10. Men alltså, för fan, det här kommer kosta mig. Och sen har jag ju också... Så nu sänker jag släpet. Jag är på väg. Nej, för jag var tvungen att trycka. Nej, han tryckte F7. Ja. Jag åker också dit. Schysst. Nej, gjorde han. Varsågod. Ja, det är du som betalar den här jävla betalservicen på 97 000. Vänta på mig, vänta på mig. Det är du som betalar servicen på 197 000. Ja. Ja. Bara skicka av pengarna, så jag bara. Ja, jag behöver bara betala 9 000, så. Vilka som tittar på livestreamen ens? Alltså, du borde ju tänka på att jag hade faktiskt blinkers på. Ja, men då, du kanske gör så det riktiga livet. Jag kan skicka in, hallå, det ripp dig om någon jävla skicka in den här livestreamen. Ja. Så till exempel, jag kommer inte göra det, men du ripp dig om någon gör det liksom. Nej, vänta, livear du? Ja. Nej, vad fan? Vänta. Vad fan är det med mina växlar, eller? Vänta, jag ska... Reporta mig. Tänker jag inte, har du sagt. Ja. Hallå, jag får inte lägga i mina växlar, eller? Nej, jag får inte heller. Det är så jävla drygt om man inte får växlar. Plastfilskonfiguration. Det låter så jävla dåligt, faktiskt. Annars slutar gå. Så... Nu kör jag. Ja, men vänta på mig då. För att jag fick fucking betala 197 000, schysst. Och han tycker det är så roligt också, jag hörde på honom. Jag ska göra sådär på dig nu, ska jag. Gör det. Oj, jävlar. Vet du, jag har ju ganska mycket pengar, liksom. Ja, men du fuskar ju, du kör inte fair, liksom. Det går inte ens att fuska. Jo, det går andra cheaten, det går andra... Ja, man vet ju att du vet. Det kan ha skett. Jag vet ju hur man kör i alla fall. Oh, det vet jag också, men han håller bara på att krocka in och andra. Ja, 100%. Hur visste du? Jag håller bara på att hålla på fucking... Blockerar ju så du inte kommer om mig nu. Gör det. Jag behöver faktiskt inte. Jag vill bara åka bakom dig. Kolla, man vet ju att det kollar på backspeglarna. Jag känner mig kränkt. Ja, fan, betala 197 000 själv då. Fucking jävla Björn. Är du sosse? Men du är sosse. Nej. Är jag? Du bara på riktigt. Vilken skada tog du för dig? Jag ska se. 2. Okej, det tog 2 på mig också och 6 på mitt last. Hur mycket tog du på ditt last? Absolut ingenting. Nej, jävla pervo. Ja, sånt händer. Hallå, vart fan drog du, Alvin? Nej, jag fortsätter att köra. Ja, ska du vänta in oss eller? Ja, vänta in oss, sa jag. Vad heter du på det? Ja, det heter Valge. Ja, där ser vi dig. 600 meter ifrån mig. Där är vi. Oh, la. Fan, nu har du fastnat i huvudet. Fuck me. Fan, den här livestreamen kommer bli rape. Nice. Ja, tyvärr. Vi ser dig i Valgränstransport. Vi ser dig i Valgränstransport. Vi vill se Valgränstransport. Så jävla dryga. Så jävla jobbiga. Så jag bara, du bara kör. Kör om mig. Jag kommer lägga mig här, vet du. Vänta, hur kan jag köra 112? Va? Jag kör 112 just nu. Det kan du omöjligt fucking göra. Nu gick den ner.
Tja, Magnus, va? Magnus, vad kör du då? Titta på Magnus. Nej! Nej, jag orkar inte! Jag orkar inte med här! Fick du så här fel på motorn? Nej, det fick jag inte, men jag fick fel på min jävla hytte! Alltså, orka! Jävla piss här, spel. Hur mycket damage har du? Jag har noll. Va? Jag tog mig typ 5 damage kanske. Det är nog den största lögnaren. Nej, det är sant! Titta själv på min livestream då. Den är självreklam. Titta här. Jag har... Hejdå. Min jävla Ashberg, jag kommer fucking halala dig! Hejdå, nu sticker jag här då. Här då. Nu är jag lägger så. Slerar lite. Jävla äckelpäckel av spil. Nej, du väntar. Ni väntar på mig, era jävla bögar. Fan, jag... Ät röv, din jävla kuksugare. Grabbar, jag frågar, vad rimmar på greger? Greger, leger. Vad, det är inte ens ett ord. Vad fan är leger för något? Lever, greger lever. Ja, och det rimmar ju verkligen. Åh. Oh. Dra mig en slash jävla fix då. You do not have attached a trailer. Oh. You do not have attached a trailer. Sluta vara som Elias Afén, snälla. Oh, my name is Elias Afén, and I'm pedofil. Yes, do you like it? Oh. Ja, jag är framme nu. Yeah, jag har 2 timmar kvar. Oh. Varför ljuger du? Det är inte alls framme. Grabbar, jag har köpt American Truck Simulator. Borde jag refunda det? Ja, det borde du. American Truck Simulator, ja. Det är som Euro Truck Simulator. Det är ju skitdåligt. Refunda då? Ja, jag ska. Jag tror att min medicin åkte i kolan nu. Pirate of Caribbean. Alla som fattar vad jag menar. Så. Men jävla Adolf Hitler! Men ring dem då, det är ju Pirate of Caribbean. Alltså kommer ni eller? Varsågod. Nej, för ni fan, du körde ju så jävla snett så du fucking krockade i mig, jävla ytlig barn. Du, jag är en fuling, lyssna, jag är en fuling, va? Vad gör du nu? Ja, men om du är äldre än mig, då betyder det fortfarande inte att du är starkare än mig, så. Alltså, hur gammal är du som är äldre än han? 1 år äldre än han. Alltså. Men hur gammal är du? Ålder? I need your older. I'm 12. Ja. 1-3. Okej, vad är era åldrar? 12. 13. Va? 1? 13. Ja, 13. Det var inte jag. Ingen av er är starka. Va? Jag vet att jag inte är stark! För att du har inte fått hår på kuken. Jo. Det enda håret du har, det är på ditt huvud. Är du dum i huvudet? Jag har fan fått mer än din jävla mamma. Som ja, precis så. Ja. Du har inte sett mig så du vet inte om jag har fått det. Nej. Jättelite förmodligen. Nej, är du dum i huvudet eller? Nej, jag ska se hur jag vet det. Du kan inte veta om min ålder. Jag såg på din YouTube-kanal. Du kan inte veta om min ålder, för det är bara dum i huvudet om du tror att det är min ålder. Så folk kan få på hår på kuken när de är fan 10 år. Nej, det kan man inte. Jo, det kan man. Ja, 100%. Det är bara du som inte tror det, för du är efterbliven och inte har någon jävla hjärna. Ja, det är därför jag går på sexualkunskap. Jaha, och jag kan fortfarande ha hår. Och vi har ju lärt mig det därifrån. Jaha, och jag kan fortfarande ha hår på kuken. Jag sitter inte och spelar Snake på lektionerna som du. Och du sitter och spelar Snake på lektionerna. Oh. Om jag skulle sitta och spela någonting så skulle jag faktiskt spela din mamma. Jag bryr ju mig om min meritnivå. Ja, jag spelar ju med Osta Planet, eller va? Du vet det knappt ens merit är, eller hur? Va? Vad är merit? Hur fan ska jag veta det? Jag fan går inte i 7-8 än. Precis, merit är liksom de poäng, kolla. Om en universitet, liksom vi säger IT-universitet, säger du behöver poäng 200 för att komma in. Då är din merit liksom så här.
det är meriter så här, hur mycket poäng du har. Liksom om du har 500 merit, då har du 500 poäng. 500 poäng. Och 500 är jävligt mycket. Jag har 192. Vad fan gör min hamster? Helvete vad ni är långt bakom. Nej, jag är i Linköping. Ja, eller hur? Är du säker? Teleporterar du dit då, eller? Nej. Ja, det gör han. Vad gör han här? Nej, det gör han inte. Är du dum eller? Var ska vi mötas upp då? Ska se hur jag vet att du inte är där. Var ska vi mötas upp? Var ska vi mötas upp då? För jag kan se Wahlgrens transport på min radar, men inte dig. Var ska vi mötas upp då? Wahlgren är 600 meter från dig, okej? Okay? Jag är vid garaget, så. Ja, då men jag teleporterar mig inte. Nej, jag åkte föran han. Nej, jag åkte i garaget. Ja, vi säger så. Jag åkte en annan väg som inte du vet om. Ja, vi säger så. Jag satt på så att det är den snabbaste vägen, så det är omöjligt. Jo, det är inte omöjligt. Ingenting omöjligt. Oh. Vad du som efterbliven. Alltså, man märker ju att vi är 12, kompis. Ja, och? Och vad är det för fel att vara 12? Du har också varit 12 en gång i livet. Jag har alltså gärna inte in, så här, utvecklats precis så. Jaha, och vem bryr sig? Spelar inte med mig. Alltså gärna är lite... Din hjärna är lite mer fucking efterbliven. Oh. Hur visste du? Ja, jag har fan kollat på dina jävla prov. Du, Alvin. Ja? Du borde skaffa promos. Man kan åka till Island och det är så vinter där, vet du hur roligt det är? Men vad kostar promos om jag får fråga? Ja, det kostar pengar. Hur mycket? Ja, mycket. Men kan nej, det är det där problemet är att jag inte vill lägga pengar på. Men jag har länkar och så ni kan ladda ner, men du sitter där och bara, nej, jag vill inte. Jag har ju redan betalat för dem. Jag har ju sparat länkarna. Fan vad gud. Eller ska jag säga, jag kan ta alla modfiler, lägga det i ett fil. Lägga upp det på Mega NZ så laddar du ner. Ja. Chilla. Jag ska göra klart alltså. Okay, I'm like your mom. King Ball. Jag krockar. Ja, jag krockar. Mitt släp är helt sönder nu. Nej, shit. Så jag måste TP.